video. Idag ska jag visa mina månadsfavoriter. Och det är en blandad kompott av bok, serie, film, Instagram, YouTube, wadawadawada. Så jag tänker att vi kastar oss rakt in i videon, för jag tänker att den kanske blir lite lång. Och därmed ska jag berätta om mina oktoberfavoriter. Till att börja med så är det en bok jag vill prata om. Den har jag dock inte läst nu i oktober, för jag har inte läst någon eller lyssnat på någon bok nu i oktober. Men den boken jag vill prata om är Staden av Camilla Sten. Och den här boken utspelar sig i en stad som är typ hemsökt, om man så vill kalla det. Det handlar om att för många, många år sedan så försvann alla människor som bodde i den här staden. Och i nutid så är det ett gäng ungdomar som vill ta reda på vad som hände och vart de tog vägen. Mer än så kommer jag inte säga. Jävlar vad den här boken var bra. Alltså jag läste den i ett svep. Alltså från att jag började läsa till att jag slutade läsa i ett streck. Jag slutade inte läsa. Den var så jävla spännande. Okej, det var några gånger jag var tvungen att pausa för att jag blev så jävla rädd och nervös. Men annars så plöjde jag boken som om det var den godaste måltiden jag någonsin ätit. Så Camilla Stenstaden, highly recommend om ni inte redan har läst eller lyssnat på den. Jag tror att den finns på de flesta ljudboksapparna också. Alltså Camilla Sten är en av mina nya favoritförfattare också, så att recommend på Camilla Sten. Allting hon har skrivit är otroligt. Den nästa grejen som är min favorit är en serie på Netflix som heter The Haunting of Bly Manor. Och ni som följer mig på Instagram vet att jag såg The Haunting of Hill House och jag var helt besatt av den serien. Jag vet att den är lite så här tudelare, för att det är många som typ inte fattar grejen med den, som inte tyckte att den var så läskig eller som bara tyckte den var långtråkig. Men det jag uppskattar med serier, det är när man måste tänka mycket. Jag uppskattar när det är bra skådisar och jag uppskattar när det är mycket bra arbete bakom kameran. Jag klockade till och med någon scen som var typ 5 eller 6 minuter lång utan klipp. Det betyder att de måste lära sig hela dialogen, vart alla ska gå, vart alla ska stå. Saker kommer från olika håll. Skitbra. Så Haunting of Bly Manor, det är inte del 2 av Hill House. Men det är samma skådisar med som har helt nya namn. Det är helt nya karaktärer, det är en helt ny plats. Men det är lite samma feeling. Så att jag gillade The Haunting of Bly Manor. Och jag gillar också när det är lite queer love med. Därav dagens tröja. Sounds gay, I'm in. Och The Haunting of Bly Manor. Sounds gay, so I'm in. Nästa månads favorit är filmen Tenet. Och den här såg jag på bio med min kompis Mika. Och vi båda efteråt bara... Holy fuck, vilken bra film. Och det är samma regissör och producent som det är av Inception. Och jag älskar ju Inception. Som sagt, en film där man måste tänka mycket, där man måste hänga med. Och jag älskar att se filmer som är så där ingående och viktiga och lägga till detaljer på bio. Då kan inte jag bli distraherad av någonting. För jag kan lätt tappa fokus om jag kollar på film eller serier hemma och typ kollar på telefonen eller vad fan jag nu gör. Så att Tenet, skitbra film. Det vet jag också att det är många som har delade åsikter om. Men jag tyckte om den som fan. Plus att Robert Pattinson är med. Och han får så mycket rättvisa i den här filmen. För att han fick ju så jävla mycket skit efter Twilight. Och sen tycker jag att han har gjort ganska dåliga filmroller efter det. Men det här ger honom så mycket rättvisa. Han var så bra i den här. Alla skådespelarna var bra. Men Robert Pattinson fick liksom redemption. Så det gillar jag. Nästa favorit är ett YouTube-klipp. Är Judiths kök. Med Cissi Ramsby. Varmt välkommen till Judiths kök. Det är jag som är Judith. Och här har vi Idol Cissi. Idol Cissi. Det är jag. Och jag må vara partisk. För jag känner ju både Judith och Cissi. Men alltså den här videon. Jag tycker de två är en sån härlig kombo. Och sen älskar jag också att Judith lagar mat på YouTube. Ni som vill att jag ska laga mycket mat på YouTube. Det är det enda Judith gör på YouTube. Judiths kök. Det är bara kuckalång videos. Så att om ni vill ha en kanal som är med en tjej som är gay, som lagar mat på YouTube, prenumerera på hennes kanal. Jag kan länka henne här nedanför. Min favoritmat den här månaden. Och jag tänker att min favoritmat kan vara någonting jag har lagat, det kan vara någonstans jag har ätit, någonting som någon har lagat till mig. Och den här månadens favorit är tongbisett thai.
Tongvisset. Jag ber om ursäkt ifall jag uttalar det fel. Men det är en liten thai-restaurang på Hornsgatan i Stockholm. Och den maten var så god! Jag och Melanie gick dit och käkade. Och vi har aldrig ätit där förut. Så när vi kom dit och bara, men vi testar väl det här. För jag har sett att de har mycket lunchgäster här en gång. Så beställde vi in varsin maträtt och delade på några vårrullar. Alltså de här vårrullarna. De var så goda. Så att om ni bor i Stockholm och ni gillar thai-mat, gå dit. Adress finns nere i videobeskrivningen. Min favoritapp den här månaden. Jag använder ju många olika appar kontinuerligt. Men någonting som är nytt för den här månaden och som blev en favorit den här månaden, det är appen Planta. Och appen funkar som så att man lägger in alla plantor man har i sitt hem och i vilket rum de står i. Så man fotar varje planta man har hemma. Om man betalar för appen så får man också hjälp med att identifiera plantan och få hjälp med hur man ska vårda den här plantan. Och det här är ju jättebra för folk som är nybörjare. Jag är ju ganska ny i plantvärlden. Jag har ju inte så jättemånga olika, men det är jätteskönt att ha en app som hjälper mig att påminna när jag ska vattna mina blommor, som påminner mig när jag ska plantera om dem, vad de gillar för typ av miljö, om de gillar mycket eller lite solljus, om man ska duscha dem, vad de typ föredrar för krukor. Så att skitbra app för er som är plantintresserade. Nästa grej i listan är favoritsak i mitt hem. Och det kan ju bli att man köper hem nya grejer eller att man glömmer bort att man har vissa saker hemma. Och typ lite så här: appreciate what you got at home. Så den här månadens favorit är definitivt mitt nya badkar. Som ni såg i min tidigare video där jag testade det. Så mitt uppblåsbara badkar är definitivt min nya månads favorit i mitt hem. Nästa grej är mitt favorit Instagram-inlägg. Och det finns ju hur många olika grejer som helst som händer på Instagram. Men min favorit den här månaden, det är en bild som Engla Nordström har målat av mig. Och alltså den här bilden är så snygg. Och hon har till och med skickat en print till mig på den här bilden. Nej men alltså, den här bilden. Hur kan en människa vara så här bra på att måla? Så att mitt favorit Instagram-inlägg är definitivt den här bilden på mig. Låt mig vara narcissist. I don't care. Nästa månads favorit är min favoritprodukt för den här månaden. Och ingen kan ju ha missat att jag har blått hår nu. Så jag skulle definitivt säga att min favoritprodukt den här månaden är ju det som har gjort mitt hår blått. Och det är Vella Professionals Color Fresh hårmasker. Och jag har färgerna blå och mint. Och det som gör mig så fascinerad med de här, det är ju att det är hårmasker. Alltså hårinpackningar med pigment i. Så att det här sliter ju inte på håret. Det är bara, det är som att ha typ en hårinpackning med karamellfärg. Alltså det skadar inte håret. Det som skadade mitt hår, det var ju att vi blekte det helt och hållet. Men alltså, så fort jag fräschar upp min hårfärg med det blåa, då ger det en hårinpackning. Det blir liksom a treat plus a treat. Fattar ni? Så det är definitivt min favoritprodukt den här månaden. Sen har vi någonting som jag har tagit slut på den här månaden. Och det betyder ju också att det här har ju varit en favorit. Men det här blir också typ en månads empties. Så det jag har tagit slut på den här månaden som jag definitivt kommer köpa ny av, det är Luminous Arctic Dew Cleansing Aqua Serum. Den är otroligt lätt på huden. Den sjunker in jättefint. Alltså den är lite dryg. Alltså det är inte bara som att smörja in sig med typ ansiktsvatten. Utan den har en viss konsistens. Men den är så himla lätt. Den blir lite klibbig liksom när man har smörjt in ansiktet. Så den har jag alltid använt när jag har tvättat ansiktet. När jag har gjort min kvällsrutin. Eller typ innan jag ska sminka mig. Men nu är den slut så jag kan inte använda den just nu. Också en kul grej är att allting jag har visat upp är blått. Blått, blått, blått. Jag verkar ju tydligen ha en ny favoritfärg dessutom. Sist men inte minst så har vi min favoritlåt den här månaden. Och jag har spelat den här låten på repeat, nonstop. Om det här inte kommer med på mina topplåtar för det här året så kommer jag bli chockad. Och det är The Vamps låt Better. Och jag vill inte få en copyright strike på den här videon för att jag använder deras musik i videon. Men jag kan ge en liten snutt. Nu.
Okej, så här spelade jag upp låten, men jag fick en copyright strike av YouTube direkt innan jag handlade upp den, så ni får bara lyssna på den på Spotify. Länk finns i beskrivningen. Better, yeah, we can do better than this. Ourself or less than this. I'll see it so I don't forget. Är det någonting annat som ni vill veta är min favoritgrej för november? Please let me know. Kommentera här nedanför. Jag skulle också bara vilja tacka så himla mycket för all positiv feedback på att jag är tillbaka på YouTube. Jag blir så glad och jag uppskattar det så mycket och jag blir så himla peppad, så himla mycket så. Men jag blir verkligen jättepeppad på att fortsätta med YouTube. Och i nästa video som kommer upp om några dagar, jag vet inte exakt när, så kommer jag visa när jag gör makeup tutorial på den här sminkningen. Så missa inte det. Glöm inte bort att prenumerera på min kanal. Aktivera notiser så att ni ser när jag laddar upp nästa video. Tack för att ni kollade, Tony, och så ses vi i nästa video. Hejdå! Och så en blå Red Bull på det blir bra. Peace out.